They were just kind of adaptable and fluid. That movement also was something that felt comforting and felt like I would want to feel that way when I'm in the world. Do you ever feel that way? I think so. I think this is how I feel when I get these gender euphoria moments. That I feel floaty and kind of like also letting myself be affected by the current or by the forces of nature. I'm only able to feel that way when I feel safe and when I feel seen. Jag har ju beskrivit henne så här som en glöd, liksom att det känns som en glöd som så här finns långt där inne men som ändå glöder ut liksom. Men just nu när jag fick frågan igen liksom vad känns det som tänkte jag på så här om jag typ något lite mer jordiskt liksom mossa på träbark. Just idag känner jag mig ganska så här. Jag känner mig lite som så här skogen typ. Du känner dig som skogen? Ja, eller om jag på något sätt skulle beskriva min könsidentitet idag. Jag känner att den är ganska så här jordad och lugn liksom. Att den rör sig långsamt, kanske till och med står still liksom. Men så omformas lite grann som mossa kanske gör när den växer. Den växer väldigt långsamt, det tar lång tid. Och den här färgen grön också. Färgen grön och liksom brun. Som så här ganska stilla. Thank you.
Mm-hmm.